funnits på live. Jag tror jag har koll på den. Minimal brain dysfunction. Stay out of something.
Också från första sjuan, No System. Yeah.
Fingers, just det, nu när CP-låten. Vi kör eller? Ja, vi gör det. Eller ska vi skippa det? Det här har vi aldrig satt när vi repas, vi får se hur det går nu. Ja. We'll be right back.
Köp en sjua där som vill ha.